Well, this is a story about a poor and a tragic man. He's sometimes very, very popular and easy. Bernt? Ja, vad är det, Bernt? Du får nog fan prata mer svenska, för det är folk från Ullared. Yes. Nåväl, det här är historien om en man som lätt kommer på lite kant med tillvaron. Han söker kontakt men avspisas ofta. Han är viktig och många vill ha hans stöd, men han är ändå ingen riktigt att räkna med. Mer än vart fjärde år, för då är han riktigt populär. Häng inte läpp, Lars Oly. Häng inte läpp för dig. Din politik otrolig. Synd ingen annan vet. Så känn dig inte knäpp, Lars Oly. Mona Sahlin, din vän. Hon flörtade med dem gröna, sa det vänstra hon glatt igen. Jag kom igen då, nej, var inte ledsen. Du ska vara glad. Du är kanske inte rolig, men märk så mening ger dig tröst. Ja, det är goa gubbar det. Inte läpp, Lars. Bröderna? Vad är det för bröder? Ja, men Karl, Chico, Groucho, här på Max. Yes,